Herr Nilsson, vet du vad jag längtar efter min pappa? Men du, vad tror du egentligen? Jag menar, tänk om min pappa har drunknat i alla fall. Nej, usch vad du är sentimental. Ta och ryck upp dig. Det finns så många barn här i världen som inte har någon pappa och inte gråter de för det hela dagarna. Nej, jag vet precis vad vi gör. Vi spelar lite musik och muntrar upp oss. Mm? Om du sitter här så ska jag spela. Vi ser. Åh, gamla maskin. Ah, så. Kunna få prata lite med dig, hörru? Ja, prata på det bara! Ja. Jag heter fru Prys... Hej på dig, fru Pruss! Jag heter fru Pruselius! Oj! Det var väldigt vad du tar i, fru Pruselius! Pruselius, tack! Ha. Vet du vad, fru Pruselius? Du får heta Pre... Precis vad du vill för mig. Det lägger inte jag mig, förstår du. Om du ursäktar så är jag lite upptagen. Du sätter inte på den där igen, är du snäll. Va? Varför inte det för? Därför att så här, jag är ordförande på socialnämnden. Och nu... Ordförande? Socialnämnden? Just det, ja. Stackars lilla dig, vet du vad trist det låter? Här, ta en karamell. Nej, tack du. Synd för dig det, för det nedre går att smörja i dem. Du, vad heter du? Vad jag heter? Mm. Är du säker på att du vill veta det? Ja. Pippelotta, Victoria, Rullgardina, Krusmynta, Efraimsdotter, Långstrump. Ja. Men ta det lugnt, lilla vän. Jag kallas bara för Pippi. Det var ju fint att jag fick veta det då. Ja. Vad kan jag hjälpa dig med då? Jo, det är så att vi på socialnämnden har hört ett litet rykte. Att du lär bo här i det här huset alldeles ensam, stämmer det? Nej, det stämmer inte alls det. Herr Nilsson bor här med mig. Herr Nilsson? Mm? Vem är Herr Nilsson? Herr Nilsson är min lilla gulliga apa. Jaså du, kanske jag också skulle kunna få träffa den där lilla gulliga apan Herr Nilsson. Vill du det? Jaha. Han blir jätteglad då. Säg hej till tanten! Du, vänta lite här nu. Vet du att det krävs ett speciellt tillstånd för att ha apor som husdjur? Nej, det visste jag faktiskt inte. Vet du, Herr Nilsson, han klarar sig alldeles utmärkt utan något tillstånd. Hans tillstånd är gott. Nej. Nu förstår du nog inte riktigt. Vad är det jag inte förstår riktigt? Att barn inte kan bo ensamma med apor. Ja, i ditt fall så får det nog bli aktuellt med en placering i ett familjehem. Familjehem, vad är det för något? Ja, det är ett slags riktigt hem med plats för ett barn där du kan få vara. Vad då menar du, som ett barnhem liksom? Ja, kan man säga. Jaha, ja, men det har jag redan. Och du, vad då? Alltså, jag är ett barn och jag har ett hem. Allt
plats så har jag ett barnhem. På plats, det har jag hur mycket som helst. Jag kan dra in hela socialnämnden om det kniper. Jag har aldrig hört om maken. Så det verkar inte vara lönt att prata med dig, tycker jag. Nej, det är det inte heller. Kom så dansa istället. Va? Nej. Nu är det din lilla prostata. Ajo, men är vi med prösten och skam? Kom gärna och dansa med mig en gång!